Sam Winkler ng XOE. Seperti ito. And then har er um, har sama boga so ni serdar and har sama boga that will say ya x er hälften 74 also meter devil medelpunktsvinkel vilken vad har vi för bevis för det där radvinkelsatsen. Som säger att medelpunktsvinkel är dubbelt så stor som radvinkel så länge de har samma cirkelbåge. Så har vi 3, sen 37 grader. Och inne då, så i har vi 2, som är likadant så har vi 2i. Plus 74 är lika med 180 grader. Varför det? Vinkel en summan av en vinkelsumma av en triangel, om man säger så. 2i, om vi subtraherar båda lederna 74. Där har vi 2i, men här blir 0. Där har vi 6, 106 grader. Dividerar med 2, dividerar med 2. Så i måste vara 53 grader.